kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så tänkte jag bring back some memories. Alla ni kommer säkert ihåg 100 lager trenden som liksom var på YouTube. Och jag har gjort, jag tror jag har gjort 2 stycken 100 lager. 100 lager liquid lipstick och 100 lager ögonskugga. Och de var väldigt uppskattade. Holy crap. Vad de uppskattade, så det var väldigt kul. Så då tänkte jag idag, för att jag vet inte, jag kan ju ha fel, men jag har inte sett 100 lager eyeliner på svensk YouTube. Det kanske är någon som har gjort det, ni får rätta mig om jag har fel, men det är i alla fall det jag tänkte göra idag. Så att jag har a bunch of eyeliners here. Så att vi kör igång, för det tar ett litet tag. Okej, jag vet inte om jag ska göra en vinge. Jag tror att jag gör på det här ögat så att ni ser bäst. Det liksom bara gör någonting. Det behöver inte vara nice. Det får vara klumpigt och bumpigt. Vi gör en liten vinge bara för att liksom så här. Första eyelinern. Så måste du bara torka lite grann. Vi kan göra så här att jag snabbspolar nu, så säger jag när jag har gjort 10 lager, så får vi se hur det ser ut. Oh my god, alltså jag vet inte varför jag gör det här. Så, nu har jag gjort 10 lager. Boom! Så nu är det 90 kvar. Bara okej. Okay. Och jag vet inte, min eyeliner, det känns som att den håller på att ta slut. Men jag har ju som sagt några fler, men vi fortsätter. Jag kommer tillbaka till er när jag har gjort typ 30. Gud, det börjar svida. Det svider jättemycket nu. Jag tror att det här är hälsosamt. Men jag tror att det är liksom verkligen börjar torka in. Det är ju ont på riktigt. Okej, nu går vi in på lager nummer 30, kompisar. Alltså, det svider jättemycket. Typ här omkring. Det är som att man typ har ett sår. Fast jag inte har ett sår. Det är typ så det känns. Så jag tror det är när eyelinern liksom så här torkar fast. Att den liksom greppar till huden och det blir så här konstigt. Jag vet inte. Men det här är i alla fall 30 lager eyeliner. Jag tänkte nu slänger vi på 20 lager till. Så vi kommer upp till 50. Och så kommer jag tillbaka när vi har gjort det. Fångad av en stormvind. Akta dig, för jag har eyeliner som kan spetsa dig. Okej, nu kör vi lager nummer 50. Åh, herregud. Alltså, det gör så ont. Och eyelinern har blivit så tjock och ful nu. Så det är helt galet. Det här är 50, så nu är vi halvvägs i alla fall. And that's amazing balls. Det är inte skönt det här. Jag tänkte jag ska byta eyeliner nu, för den här har gjort sitt nu, känner jag verkligen. Oj, den här var kletig. Den här tror jag kommer ta jättelång tid att torka. 51. Såg ni någon skillnad? Nej, inte jag heller. Okej, då kör vi det 75:e lagret. Alltså, nu börjar det bli jättesvårt att måla på det här. För att det liksom har blivit så tjockt. Det har blivit liksom klumpigt och konstigt och grejer. Nu är den här också slut, så nu måste vi byta. Men alltså, det blir vi jätte svårt att få dit färgen. Jag vet inte, ska vi ta en liten färgglad kanske? Det tycker jag vi gör. Men 75 lager är gjort, så nu är det bara 25 kvar. Alltså, det börjar kännas så konstigt på ögonlocket. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det här. Undrar om det var typ så här Amy Winehouse gjorde. Hon hade typ tråkigt att satt och måla 100 lager eyeliner på sig varje dag. You never know. Jag kommer tillbaka till er när jag är på typ 95, så gör vi de 5 sista lagren tillsammans och ser vad som händer och zoomar in och gör lite närbilder och så åt er. Så be right back. Nu har jag 95 lager och nu är det liksom 5 lager kvar och jag tänkte att ni får vara med mig på de här sista 5 så att jag har lite mer sällskap. Men jag har att slösa eyeliner idag for real. Okej, då kör vi. Lager 99. Nu kör vi glitter eyeliner som sista lager. Jag kommer tillbaka när jag har torkat och så gör vi lite inzoomningar och så. Så att ni verkligen får se hur det här faktiskt ser ut.
Men jag hoppas att ni tyckte det här var lika fascinerande som jag och att vi ses igen imorgon. Men också om ni gillar den här videon, glöm inte bort att trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar där nere och tryck på prenumerera-knappen om du inte redan gör det, så blir jag superglad. Och ni, får det bra så länge. Hejdå!